Tjena, The Fat Car här. Måndag, ny härlig vecka. Vet ni vad? Vi tänkte pusha lite extra för vårt Iberico Biotta sortiment. Som ni vet så är vårt sortiment av gris är ju det bästa, högsta premium. Kommer från Biotta grisarna som då har en dehesa. De äter ekollon de sista månaderna i sitt liv. Stora, härliga grisar, enormt skönt marmorerade. Nästan som kalv, man kan tillaga det till lite lägre temperatur, kan till och med äta lite rosa. Och vi har fyllt på även med den absolut mest populära just nu produkten, det är våran rib fingers. Ni som inte har testat måste göra det. Rib fingers, det är alltså en del ifrån revbenen. Man stycker helt enkelt ut köttet, det som ni så gött äter när ni har köpt ribs. Fingers kommer ifrån att det är ungefär som mitt finger, det är som en medelstor pekfinger. De benar man ur, lägger dem i förpackningarna om 500 gram cirka. Funkar superbra att steka, grilla, man kan sovida dem innan. Helt underbar smak, skön marmorering. Så, go bananas, gå in och kolla vårt Iberico Biotta sortiment och beställ rib fingers. Vi lovar att ni kommer inte att bli besvikna. Ha det så gott, hej!